Mia, va? Säg vart vi är och vad vi håller på med. Nu är vi i Borlänge på Rockhuset och vi repar covers inför värsta bästa skivan. Vad håller vi på att testa nu då? Jag poängterar testa för vi vet ju inte vad som blir med här. This is the life med Amy McDonald. Och vem har varit den låten? Det vill jag gärna att du ska tala om för oss. Det var Åsberg. Han tycker den är skitbra. Bak. Det är Mia som är popnörden i bandet. Hon tror hon är så jävla punk. Vi hatar henne mest av alla i bandet. Du, om det är någon som... Om det är någon som är bra. Och jag är bra faktiskt, jag tror hon blir med på skiva. Vart är apan då? Ja, fan men jag... Stackarn i Göteborg. Han är väl och latchar någonstans. Holland. Jag har ingen koll. Jag har ingen i Borlänge har de en gitarrförstärkare som heter Randall. Ganska likt Gandalf. Så jag tänkte på när jag skulle truffa. Så jävla dåligt var det. Men du skrattar åt helvets skämt. Gandalf, Randall. Ja, nej men det var ju jätteroligt. Alltså det var inte så kul. Alls. Nej, jag sa det bara. Men du har ju ingen humor heller. Nej, jag har ju känt. Det har vi konstaterat för typ 14 år sedan. Jag är världens tråkigaste. Jag är snäll. Det är du. Men det är hästar och kossor då. Hästar och kossor. Kör intro. Vi måste ta ut den här melodin ur Zelda-flöjten. Kan man spela på då? Du kör ju inte ner. Du kör tillbaka på samma ackord. La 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 la